chansen här. Du håller jättebra med. Jag vill inte vara ute. Kom igen. Du får spela lika mycket. Kom igen. Ja, det är dags för andra halvlek och det har varit en väldigt bra första halvlek. Sekvensvis precis det som vi önskar se. Djupledsbollar och bra löpningar. Inte så många diagonalbollar, och om man nu gör diagonalbollar så ska man slå bollen bakom backlinjen. Sen är det så att det är svårt att orka ligga på kant hela tiden, orka springa. Men det får vi väl stå ut med precis i början. Titta vilken bra djupledsboll. Precis så vill vi ha. Så vill vi att de ska få understöd in i mitten. Bra, Amanda! Och sen gå på skott. Bravo! Titta vad fint! Så där vill vi se. Flera alternativ. Bella ner på hörnet har alternativ att spela Amanda som visar sig. Fick alternativ att spela in i mitten och så ett avslut. Det är väldigt bra. Och så djupledsbollen. Där kom den igen. Inte diagonalbollen. Och ja, nu ser ni. En diagonalboll. Då går de in i... Då är det lätt att bryta. Det är så många spelare nu som är i vägen för bollen som ska hela vägen. Och vi orkar ju inte lyfta den över. Så att diagonalbollar är svåra att dra. Amanda, du ska hålla offside nu bakom Bender då. Ja, det är svårt med offside-linjen. Nu står Amanda och upphäver offsiden långt nedanför Katarina som står i mitten. Ta det lugnt. Nej! Ja, bra, då har vi fått en första bra sekvens. Långt